Häfte om meddelanden och vandringen. Första delen. Läsa och kopiera. Meddelande 1. Ordlista. Skriv på ditt språk. Här. En vårdnadshavare. Att simma. Ett test. Ett simtest. Simkläder. En handduk med vänlig hälsning, MVH. Vällinge 2017-02-01. Till vårdnadshavare för Ines i klass 5B på Södervångsskolan. Torsdagen den 20 februari ska vi åka till vandringen och simma. Alla barn ska ha simkläder och handduk med. Alla barn ska få göra ett simtest. Simtestet är att simma 200 meter. De barn som inte klarar testet får gå i simskola. Simskolan är varje onsdag klockan 16.00. MVH med vänlig hälsning. Kajsa Andersson, mentor i klass 5B. Lyssna på texten igen. Skriv av och kopiera. Skriv samma text här.